Bertold y Dignus et scrivi grund potens form scrivi odar scrivi hutifem tuisen scrivi om vi flyttar dit scrivi 1, 2, 3, 4 scrivi 7,5 multiplicerar med 10 och skit till 4 det är redan klart D 0,0265. Om vi flyttar dit så har vi 1, 2, så har vi negativ 2,65. Det blir samma 10 upphöjt till negativ 2. Det var 2 steg åt vänster. C 12 miljoner. Miljoner betyder 12 betyder upphöjt till 6, men vi ska ha dit. Och det är ett steg till, så har vi 1,2 multiplicerar med 10, multiplicerar med 10 upphöjt till 6, så har vi 1,2 multiplicerar med 10 upphöjt till 7, därför det finns 1 där. Ska vi titta på D, vad säger den? 12 000 delar, så har vi 12 000 delar. Tusendelar. Så är det. Så har vi 12. Multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 3 betyder det. Men vi har där. Så flyttar vi en gång. En gång till höger. Så har vi 1,2. Multiplicerar med 10 upphöjt till 1. Det är den. Bara för den här. Multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 3. Så har vi 1,2. Multiplicerar med 10 upphöjt till 1 minus 3. Så har vi 1,2. Multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 2. Den här, jag hoppas att ni förstår redan. Den här delen. 12 dividerar med 1000. 1000 delar betyder 12 upphöjt till dividera med 10 upphöjt till 3. Det kan kanske kan göra på det här sättet också. 1,2 multiplicerar med 10 upphöjt till 1. Det är 12 också. Dividera med 10 upphöjt till 3. Här är 1,2 multiplicerar med 10 upphöjt till 1. Så tar vi 3. Som vi har gjort här nu då. Här. Så har vi 1,2 multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 2. Vi fick samma sak.